Det har ju varit otroligt lokalt med skurar. Det har regnat ordentligt på sina håll, men vi har klarat oss ganska bra. Men en stad, Vansapan, 4 mil söderut, var en del översvämningar. Sen är det så att vädret har ju ändrat sig i Thailand också, som i resten av världen. För några år sedan var jag ju på Phuket och filmade 30 grader i februari bland annat. Vi tänkte att bila upp hit, 50 mil. Det gick inte för vägarna hade regnat bort. I Krabi var det jordskred. Förra året var det köldrekord här. Det var 15 grader i Bangkok. Det var 19 grader här. Så man fick ha fliströja på kvällarna. I januari var det någon vecka sådär. Så vädret är lynnigt här också. Men det känns som att det också är ganska överdrivet hemma i media. För att det är så farligt, det är det faktiskt inte. Det händer lite små tråkigheter, men jag tror inte att det är värre än vanligt. Jag tror att det är som vanligt. Förutom att det har förskjutits vädersystemet. De som kommer hit i jul ska inte vara oroliga att det regnar bort deras solsemester. Jag har ju fått en del mejl hemifrån, vågar vi åka, av folk, kompisar som ska ner, för att vi har hört att det är så hemskt och det regnar och det är det ena med det andra. Jag har skrivit till alla, oroa er inte, kom, det är solen skiner här, vi har haft det fantastiskt här. Så det är lite lokala skurar. Vad jag har hört nu är det ju lite rörigt på Koh Samui och på ett par ställen till. Men vatten har ju en tendens att rinna bort. Så att det, här är det ju, kommer solen bara fram så försvinner det ju ganska fort också.